Hej! Du befinner dig i ett tillstånd som liknar hypnos. Fantastiska nyheter, för det kan upphöra att existera. Egots vibrationer på planeten jorden har skapat strukturer inom varje människa. Dessa alla strukturer hos alla människor är förbundna med varandra över hela planeten. Egots strukturer innehåller alla negativa känslor och skapar illusioner. När du drömmer, då tror du att det som du drömmer är verkligt. När du vaknar, då tror du att det som du upplever när du har vaknat är verkligt. Men det är bara igen ett slags illusion som skapas av din egots struktur. Egots strukturer skapar tillstånd som liknar hypnos. För att illusioner ska kunna existera behövs de förbindelser mellan alla människor över hela planeten för att de ska levas ut i kollektiva aktiviteter, kollektiva illusioner. Egots struktur skapar illusioner i ditt liv, i ditt livs erfarenhet, men även kollektiva, starka illusioner. Människor känner och upplever i detta tillstånd som liknar hypnos. De känner och upplever, och det känns verkligt, att det finns och existerar krig, konflikter, bråk, kriminalitet, beroende, sjukdomar. De känner det, de upplever det. Det känns så verkligt. Men det är ett tillstånd som i hypnos. När detta tillstånd upphör att existera, då upphör även det vad människor upplever att existera. Eftersom egots strukturer skapar detta tillstånd av hypnos. Och de skapar illusioner som människor upplever. Betyder det att när egots strukturer faller över planeten jorden, då slutar illusioner och hypnotiskt tillstånd hos människan att existera. Då förflyttas alla människor till verkligheten som är alltid positiv. Du kan stimulera fall av din egostruktur. Allt vad du tänker, säger och känner beskriver ditt inre. Det som är positivt beskriver dig, vem du är. Allt annat är egots illusioner. Lyssna på dig och lyssna på alla andra. Snart förflyttas du till verkligheten. Illusioner faller när din egots struktur som skapar dem upphör att existera. Och verkligheten är alltid positiv. Ha det bra!